Samuel Burvall från Storholmsträsk. Och det handlar om. Han tror att själva ordet lungsoten smittar. Så han bestämmer sig för att låsa in sig på vinden. Och han pratar bara med genom ett järnrör med sin mamma och med sin käraste. Annars pratar han inte med någon, för han vill inte höra ordet lungsoten. Och han bestämde sig för att aldrig släppa in det ordet in i kroppen sin. Han skulle hålla igen öronen sina för dess ljud och bokstäver. Han skulle hålla hörseln och sinnena sina rena ifrån lungsoten. Likväl som folket annars strävade med renheten i fråga om skinnfällarna och besticken och vattnet och komjölken och andedräkten. Det så varvade jag med den här berättelsen, och så det så varvade jag då med gamla läsarsånger och gamla salmer. Det är några Lapplisa-sånger. Och sen tycker jag också själva berättelsen i sig är väldigt, väldigt musikalisk. Men det är både sång och berättande i den, för att framföra den här fantastiska historien. Gå, gå, såningsman, gå. Gå, gå, såningsman, gå. Utav den ädla säden så. Gå, gå, såningsman, gå. Alltid gillat Torgny Lindgren sen jag var i övre tonåren. Jag har läst det mesta av honom. Och jag har relation. Jag har faktiskt till och med fått veta att jag är släkt med honom på långt, långt håll. Det var en släktforskare som berättade. Nej, men jag är väldigt fascinerad av honom. Tycker han dels är väldigt rolig och väldigt poetisk. Och, ja, hans språk är musik för mig. Och sen älskar jag de här västerbottniska skrönorna. Tänk, du inte arbeta? Mor, livet är för mer än arbetet. Att arbeta är icke detsamma som att överleva. Och något sådant hade Gamburvals aldrig hört för. Men vad riktigt säger du? Ja, vad riktigt säger du? Att leva, det är väl att taga ett i och icke spara sig. Ja, den här historien, jag kom att tänka på den i början på pandemin. Så att på det sättet så har den en aktualitet. Och ja, det var till exempel, så var det någon president i Turkmenistan, tror jag det var, som ville förbjuda ordet corona. Och nu Putin som förbjuder ordet krig. Man förstår att ordet har en väldig makt. Och precis som Samuel Burwa här också tänker att han vill inte ens höra ordet lungsoten. Det ska aldrig få hända mer. Det där ordet som trängde in i mig och smittade ner mig. Det ska hädan efter icke få komma i närheten av öronen mina. Jag ska vara på min vakt så att aldrig mer kan taga mig i besittning. Den här historien har varit en väldigt tröst för mig och en hjälp under den här tiden. Och jag tror att den är fin för folk att titta på. Sen har vi något att prata om. Vad är det vi har varit med om och vad är det vi är med om? Så har den här historien väldigt förlösande, tycker jag. Till dit du går vill jag och gå. Och där du stannar vill jag också stanna. Ditt folk är mitt folk och din Gud är min Gud. Där du dör vill jag också dö och där vill jag bliva begraven.